Vi har i andra uppgiften och då del uppgift där visa att din slutsats gäller oavsett vad tärningarna visar från början. Så om jag går tillbaka den som vi har gjort så ser vi att det är 49 och 49. Vi har ju tre möjligheterna nu som vi har gjort. Så det kan vi väl använda den som resonemang. Kan ni skriva direkt här att ja, det är 49. Okej, okay? Det spelar ingen roll. Men vill ni ha lite högre nivå resonemang så kan ni väl motivera varför. Kan ni tänka så här att vi har ju sexan, ettan. Så om man tänker på deras, vad heter det nu då? Summan är 7. Även den här är 7 också. Och den här är 7. Så vi kan använda den här nu då. Så egentligen, mittemot femman finns det tvåan. Vi kan använda den här som exempel nu då. Mittemot trean finns ju fyran. Så om vi kallar den här, tvåan här, för A. Och vi kallar den här för B. Så. Så jag skulle kunna skriva så här. 7 minus A. Det här är ju 5 också. Alltså 7 minus 2 är 5 som vi har där. Men jag ska använda dem nu. Multiplicera med 7 minus B. Alltså 7 minus 4 är 3 där. Och då multiplicerar jag den så får jag den. 49. Sen har vi minus 7b. Minus 7a. Alltså den multiplicerar med den och sen den multiplicerar med den och sen multiplicerar med den. Och därmed ab. Så. Och i den här, vi gör exakt samma. Så har vi motsatsen nu då. Den här så vi att det här är A. Och den här är fortfarande den trean. Det här är ju trean, 7 minus B. Så har vi A, den här nu då. A multiplicerar med 7 minus B. Så har vi 7A, den multiplicerar med den. Och sen subtraherar med 7B. Så. Och här nu, det är fortfarande A. Men här fyran är B. Så den är A, den är B. Så har vi A multiplicerat med B, då blir det AB. Och sen har vi femman igen. Femman är ju 7 minus A. Där, 7 minus A. Och sen fyran är ju B. Alltså fyran är B. Lite kanske svårt att förstå. Multiplicerar vi in så har vi 7b minus ab. Nu ser jag att jag har gjort fel här. Den här är fel. A minus a multiplicerar med negativ b är ab bara. Negativ ab. Om vi ska addera allt den här nu då. Ska vi addera allt den här så har vi plus AB där, minus AB. Plus AB där, minus AB. Så det är 0. Så har vi negativ 7B där och positiv 7B där också 0. Så negativ 7A, positiv 7A. Så får vi bara 49. Det är ett resonemang för den här att visa att din slutsats gäller oavsett vid tärningar visar från början. Ja, det här är ett resonemang då. Ett annat resonemang är att ni ger ännu mer exempel som ni gjorde i ettan.